Hallå hörni, satisfett fint med er. Med mig är det riktigt bra alltså. Det är riktigt, riktigt bra. Vi är tillbaka här i Dead Island 2. Och jag har precis suttit och fixat lite vapen, uppgraderat grejer åt oss. Eller alltså, så här, mest typ reparerat saker, typ fixat så här health kits och sånt åt oss. Men vi är tillbaka här i Dead Island 2 och avsnitt 6 eller? Någonting åt, alltså så här. Grejen är, vi körde ju inte en full serie på det här spelet. Vi körde första avsnittet, testade lite och så var det så här, men vi har så många spel på kanalen. Men alltså jag ska inte ljuga, jag gillar spelet. Jag tycker jättemycket om det. Och i början var det så här, början var det nice och spännande, men nu har det kommit igång på riktigt. För nu när vi kom till liksom så här Venice Beach vi är här. Alltså nu är det liksom, nu är det nice på riktigt. Det här området älskar jag. Jag spelar runt lite och letar lite grejer och dör till zombies precis. Och typ så här uppgraderar vapen och sånt. Eller vet du, reparerar vapen och sånt. Så att jag är fett taggad. Det är riktigt, riktigt kul att lira. Så att jag kör typ en timme nu under morgonen och bara haft det as nice. Men det jag tänkte vi ska dagens avsnitt är att vi ska dels gå och leta upp den här bossen. Vi har ju Dylan som är den här steroid liksom gymbro-snubben. Tjena tjena. Jaha, oj. Sorry, jag trodde du ledde. Det där var ju bara... oskönt av mig. Rest in peace. Ah, nej! Okej, det tog inte så mycket upp än. Men det är så vi bossen vi ska leta upp. Men vi har också det här då. Det här är polisstationen här på Venice Beach. Jag tänkte vi ska dra förbi den. Vem var det som skrek? Hörde någon där? Det här lät äckligt alltså. Nej, men jag tänkte vi ska dra förbi den. För vi har ett mission här som är cold pork. Jaha. Search a police station premises for guns. Jag vet inte vad den, men vapen vore fett nice för oss. Det vi har nu är typ vår assault rifle. Den här är sjuk i huvudet. Vi har också burst fire carbine. Hur ser den ut? Oj, jag har inte testat den här. Oj, oj, oj. Nu är M4 liksom. Jag har inte testat den här alls. Vad cool den var. Skojar du? Och sen har vi den här också som jag kör typ en, två zombiekills med. Den är skitnice så du kan kötta folk från långt håll. Och sen vet jag inte. Vi har vår typ standard sån här machete vi alltid haft. Så att det känns fett nice. Så jag vet inte, vi får se vad för vapen vi lyckas plocka på oss här inifrån alltså. Jadå. Alltså vi har rätt bra grejer nu, men fattar vi får värsta sjuka shotgun vill jag ha. Vi har hittat shotgun skott så vi vet ju att det finns. Hon lever. Eller hur? Ja, jag sa det. Det kändes som en perfekt jumpscare. Sittande sådär, hukandes, är det där? Jag bränner mig själv, oh my lord. Är det vatten på golvet eller? Ja, det är därför. Ja, jag håller på... Ah, jag dör ju här! Jesus Christ, kolla mitt liv. Okej, chilla, vi kör inte en... Vi kör inte ett medkit än, alltså. Okej, va? Oh my god! Oh my god, jag kör medkit och skjuter honom. Vänta, testa ner vapnet. Test for burst fire. Okej. Ja! Men... Skojar du med mig? Okej, vi behöver den här polisstationen. Alltså, vi behöver... Varför var det här sämst för? Hur mycket power har den? 208, är det därför? Okej, den var väldigt cool att titta på, men den var ju sämst. Alltså, sämst. Måste vi... Nu sitter han och käkar på vårt lik, alltså. Kolla vad... Okej, han var ju fri rätt nära på död. Lite spark så löser det. That's it, bro! Nej... That's what you get, alltså. That's what you get. För att han står och gömmer sig här inne och bara... Inte nog med att han gömmer sig. Han slaktar i skiten eller något sånt. Locked. Need to bust this door wide open. Jaha. Oj. Vad är det där för någonting då? Electromagnetic lock. Vad... Locked by maglock. Vad gör man då? Den... Sådär. Locked by maglock. Okej, så att vi är fortfarande en gröna. Vart går den? Ah, där! Har vi gjort det? Okej, så det är någon sorts ny låstyp antar jag. Needs jail cell key. Okej, vi kommer inte in någonstans typ. Det här kommer in. Oj! Tja! Ah, en zombie-polis. Kan vi... Ni ser så att den här är inte så dum, den här köttar. För ni ser, vi har sju... Aj. Alltså, jag är king på det här spelet och blockar ibland. Det är helt otroligt. Men ni ser, man har sjuk range med den och den skadar mycket alltså. Okej, perfekt. Har vi någonting mer? Rensa allting vi kan. Plocka upp all loot alltså. Oh my god. Alltså jag hatar spelet ibland. Varför är det så himla läskigt? Okej, det är för sig ett zombiespelet av givet LA. Men alltså det är riktigt crap. Jag gillar att han har en cell där inne. Han har en crowbar. Jaha, okej. Okay. Super toapapper, stacken. Vilken misär att sitta inlåst i en cell när jordens undergång kommer alltså. För så här...
You have the right to stay down. Ja, the tables have turned alltså. För jag tänker så här, du vet, jordens undergång. Alltså man drar till Mall of Scandinavia och har så här fett bas. Okej, det gör man kanske inte. Men alltså så här, teoretiskt nice jordens undergång. Så här, ingen ute på gatorna. Allting är övergivet. Du kan åka runt och så här bara dra förbi. Jag vet inte. Det finns ju kanske inte så många Bugattis i Sverige liksom. Men ni fattar, dra förbi närmsta bilhandlaren. Bara plocka en bil, bara gasa runt. Åka lite från stad till stad. Där, storage room key. Ah, okej, okay. Har vi storage room key nu eller? Jadå, okej, okay, så att det är här inne det händer, eller hur? Officers lockbox key. Okej, okay, här har vi heavy rounds, nail gun cartridge. Okej, okay, det här vi har looter, alltså pistol rounds. Okej, okay, vi behöver hitta en pistol då. Åh, ej, assault. Åh, shotgun. Jadå. Jadå. Okej, okay. Shotgun rounds. Plocka allting här. Rensa, rensa. Okej, okay, men vadå, vi hittade deputy. Police deputy card. Okay, bring back some guns to the blue crab. Needs officer's lockbox key. Jag vet inte hur vi hittar det alltså. Vart är... Finns det någon ledtråd vart man kan få den? Har vi någon polisofficer här någonstans? Är någon som har sett någon Big Daddy polis? Jag har typ inte gjort det alltså. Okay, bring back the guns to the... Är du Big Daddy police walker runner? Okej, okay, backa lite. Vi har 150 zombies att jobba med. Kan vi... Det där kan vara bra, det där kan vara bra. Ja, det där är riktigt bra. Kom igen. Jag säger att den här är king, den här. Alltså, den här är king, det här vapnet. Skojar du? Kan vi... Kolla, den är king, alltså. Vänta, låt oss testa ner shotgun då. Vart har vi... Där, assault shotgun. Oj! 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 Är den så här bra? Legit? Ja, då, kom då. Han. Den är ju sjuk. Okej, jag trodde den skulle vara bra, men jag var inte beredd på att den skulle vara... Nej, den är king. Hur mycket skott har vi? 26. Okej, jag gillar det här spelet, alltså. Jag gillar det här spelet. Ja, men visst hade man gjort det, alltså. Så här, jorden går under, alltså här, typ så här nice går under, typ så här Dead Rising. Då är det så här, då är det fast i en galleria och det är så här zombies överallt och typ jorden har gått under. Det är ju så här nice vibe. Du springer runt i den här gallerian och typ så här går förbi liksom järnhandeln och plockar på en massa yxor och grejer. Det är ju så här soft vibe, alltså. Men visst hade man gjort det, man har plockat på sig en bil, gasat runt, bara raidat butiker, dragit förbi typ så här liksom så här olika bad och grejer. Kört så här badhus för sig själv liksom. Jack is back. He brings weapons. Vi har plockat på oss alla vapen alltså. Where'd you find it? Where else? But the police station. Dude, you lifted from a police station? You're crazy, man. Yeah. The abandoned police station you told me about. I say dumb shit all the time, yo. I don't listen to me. Don't you know that place is haunted by zombies? Then I guess your creative thinking mixed with my problem solving was enough to see us through. Just take your cut, yeah? Oh, well, thank you very much, Skibudski. Much Skibudski. I trade you for it. So, here. Ja, för trade får vi då. Quest completed, 3000 XP, 500 spänn. Vad är det? Never imagined I would need a gun. Okej, okay, inte så. 3000 XP är bra, men jag tror att 500 spänn. Vi kommer liksom Kalashnikovs och allt möjligt, alltså. Ah, ja. Okej, okay, vårt mission nu då. Vi ska jobba oss upp för gatan här. För att vi ska dels ta en fusebox och sen så ska vi leta efter Dylan alltså. Check the lot behind ladies. Min farsas hund heter Lenny. Bästa, eller Lenny heter hon. Det är jag och Gabby som kallar den för Lenny. Okej, okay, vi drar upp dit och köttar alltså. Jag känner mig fett trygg med vår mördarshotgun också. Den är så king. Och jag gillar, jag var precis här innan när jag sprang runt och letade lite loot och grejer. Alltså det här är verkligen så här. Det är verkligen... Vad heter det? Som Venice Beach vibe alltså. Jag gillar det, jag gillar det. Här borta har vi fuse. Oj, oj, oj. Okej, sprängs. Snälla, tack. Bort från mig. Alltså den här shotgun är sjuk. Vart har vi? Kan vi snälla ladda snabbare? Okej, okay, snälla sluta missa. Okej, okay, ladda den bara fullt. Ladda den bara fullt, sådär. Och sen. Okej. Okay. Kan vi molotova här? Sådär. Har vi... Ladda, ladda, spike igen, brinner. Har vi någon bakom oss? Level up 14. Jag funderar på om vi ska köra en sån här. Så. Jag tror vi behöver gå in i Fury mode. För det verkar vara kaos här. Har vi... Där har vi dig. Så. Har vi... Nej, det hade varit king att kunna köpa honom. Kasta på Slobber Gobber.
Okej. Har vi... Oj! Sorry, bro. Okej. Det här är lite kaos, plocka fram oss här. Det är så många, det är det. Det är skitmånga zombies här. Jag vet inte varför det kom typ 150 pers. Nu ser jag att jag kan ta dem från så long range. Det är som... Ah! Oh my god! Oh my goodness! Okej. Okej, läget under kontroll. Okej, lägg i fusen nu då. Vad får vi då? Fuse place. Jag vet inte. Vad låser vi upp för någonting? Vi ska ju låsa upp någon sån här hemlig loot-grej då. Alltså, men ja, har vi öppnat något här inne? Det är ju någonting, för vi har ju lagt i en fuse. Att det är någon dörr som öppnas när man lägger i såna här fuses. Jag vet bara inte, är det där inne kanske? Behöver vi vatten för att... Kan vi få bort det vattnet där eller? Nej, eller elden. Vi behöver vatten. Jag vet inte. För det står här, fuse, check på den. Jag antar att det måste ha att göra med den här orangea byggnaden på något sätt, va? Jag testar bara att springa igenom elden. Okej, det kan jag. Här, har vi öppnat någonting coolt där inne då? För det är ju så här hemliga loot-grejer vi öppnar och sånt. Okej, rensa allting här. Strategic borrowing. Ja, men frågan är ju så här, vilken gräns får man börja fritt fram och loota? För så här, är det en liten liksom, alltså en liten jordens undergång, då kan vi inte bara gå ut och... Deep cut safe key. Vi behöver deep cut. Alltså, det är så mycket hemligheter i det här spelet som jag inte vet om man får tag på. Alltså. Nu behöver vi någon nyckel till det här. Nej, men så här, är det liksom, alltså är det liten jordens undergång, då är det inte okej att bara gå ut till närmsta liksom så här butik och bara börja raida liksom. Men är det så här, är det typ i det här fallet, alltså du vet, att springa in här på en frisörsalong och kötta, det känns ju inte så jättefarligt liksom. Okej, vi får leta efter hemligheter sen. Vi har springa mellan, tack så mycket. Vi har boss och döda, alltså. Ifall någon som vet, vi har öppnat ett lås här då. Jag vet bara inte hur vi ska använda det eller hur... Vad vi låser upp liksom. Vi har en glassbutik här framme. Tjena, tjena. Okej, lägg ruschen. Leta upp Dylan, alltså. Leta upp bossen. Han ska vara rakt fram höger. Okej, så han ska på en bakgata här. Kan vi öppna den här dörren eller? Nej. Vi behöver Lenny's parking lot key. Är det där han som står där borta? Han ser inte så jättestor ut. Okej. Aerosol plockar på medkit. Nej då. Det känns inte bra att vi får med... Alltså ni vet, om man får medkit, då är det bossfight på G, alltså. I den här... Okej. Kan vi öppna gaspipe? Vad händer då? Jag vet inte. Okej, jag vill bara försöka ta mig in till Lenny's. Jag tror jag hittat vart vi ska in. Vi ska in här borta, fence climb. Okej, vi ska hoppa över staketet, det är därför. Vi behöver inte ha någon nyckel. Det där är Dylan, eller? Det är där. Jättå! Oj! Oj! Vad händer? En jordbävning, eller? Såg du att vi fick en zombie-grej? Att vi blev lite så här zombie... Kan inte vi bara tutell på det här så att de brinner upp, eller? Oh my god! Han kan göra... Är han eldimmun, alltså? Jaha, rest in peace, oss. För jag har ju vårt eldvapen i vår... Kill Dylan, det är bossfight. Den här är ju eld, så att den kommer ju vara immun mot honom. Aj då. Då är det shotgun, då. Vänta, kan vi... Jaha. Okej, alltså ja, allting vi har är ju typ eldliknande. Kolla, immun. Allting är... Oh my god, det är en till som det. Okej, så ingenting biter på den här. Oh my god, på tal om bitar, tjena. Så att ingenting biter på honom, eller? För att allting vi har är ju typ eld. Det borde vi ha tänkt på, alltså. Okej, vi har en Fury. Ska vi köra... Ska vi köra den, eller? Nailgun, då? Kan vi plocka de här små dudesen först? Det är mycket skada. Okej, men Nailgun är ändå inte helt oking. Oj, oj! Okej, den är inte helt dum. Okej, kan vi... Han kommer närmare! Okej, vänta, testa på sån här då. Hur bra funkar den här? Oj! Okej, det är bossfight deluxe här. Kan vi... Spring! Hila! Okej. Kan vi... Bli av med... Oh my god. Okej, jag blockade honom. Vilken king, alltså. Kan vi... Han hoppar. Ja. Han hoppar igen. 41. Kan vi stänga sån här? Nej, jag missade. Den träffade... Ja, träffade lite i alla fall. Ja. Hoppa. Okej, kan vi skjuta? Har vi shotgun-skott? Nej, kan skjuta med nailgun igen då. Nej, vänta. Vi har en sån här dude. Nej, jag hann inte blocka. Jag måste gilla. Inte slå mig nu, bro. Nu kan jag slå mig. Så. Kom igen. Kom. Han sparkar mig.
Han kingar med. Vänta, har ni det? Har ni det? Fury mode. Så, in i zombieläge, in i zombieläge. Och sen ska köta nu. Köta, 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 köta. Zombie mode, bro. Funkar det här? Jag ser typ inte mycket HP här. Jag vet inte om det här funkar eller någonting, alltså. Jag är lite osäker. Jo, men lite HP har man tappat, va? Kan vi... Oj, vad... Ah, det är en sjal hon har. Jag trodde att hon hade så här hängpung under hakan, alltså. Okej. Kan vi... Kom igen, bro. Du är svårköttad, alltså. Nej, men inte. Okej, hila, hila, hila. Det här var bossfight, mina vänner. Let's go. Ah! Ah! Nej, inte döda mig nu, alltså. Inte när vi har kommit så här långt. Okej, skjuta med Nelia sista. Hila, hila. Eller ladda, ladda. Paniken jag har nu. Nej, inte du också. Inte du också. Nu har jag 4 skott kvar. Skjut sista på honom då. Eller... Nu är vi slut på skott. Shotgun är slut på skott och den här kommer inte skada någonting. Ni ser, immune. Okej, alltså vi... Vi har jätteproblem med... Kom igen. Kom igen. Då. Tack gode gud. Ja då! Woo! Tell Alex his gym buddies are dead for good. Oj, vad mycket kött han har. Flammable liquid. Vi fick parking lot key. Och en mace. Men den är, vi har inventory full. I can use what's left of Dylan. Vi kan använda det som är kvar av Dylan, exakt, så att göra såna vapen och grejer. Okej, rensa någonting klar som är 280 damage. Ta bort dem då. Och så plockar vi upp Mason istället, för den kan vi sälja för säkert bra pengar. Så. Okej, så där är vi lite infected blood, chemicals, plocka på oss allt möjligt från den här köttfesten som har varit, alltså. Okej, men nu har vi låst upp Lenny's parking lot key, så nu kan vi säkert raida runt och kolla lite loot och sånt här, alltså. Ska se ifall jag kan hitta något. Ska vi springa in här? Aj, aj. Tjena, tjena. Någon gammal skatebutik, eller? Nice! Fett bra vibe. Här är Need Skate Thing Safe Key. Okej, så vi behöver massa... Ah! Vi drog upp den här. Kan vi köta? Är det en insta-kill, eller? Nej, nästan. Jo, det är en insta-kill, definitivt. Sorry. Soundproof Slayer Horde. Vad får vi här, då? Hoppningsvis inte ett vapen för att vi är fullt. Ah, skit. Kan vi behöva ha den där? Den var inte så dum, alltså. Crowbar. Vi får scrappa den då. Sådär. Plocka med en sån hammare. Okej. Okay. Har vi allting, då tar vi och drar tillbaks till... drar tillbaks till våra gympolare. Hello, gym buddies. Jag har dödat era polare. Big boysen. Alex, tack. Both of them? Moose and Dylan. Ja, de är sönderköttade, alltså. Was it, you know, respectful? I'll be real with you. Dylan's smoldering in a fire that he started, and Moose picked a fight he couldn't finish with an army veteran practicing a career in autopsies, so... Circumstances considered, it's as respectable as it gets. Tell him not to skip leg day. Every time. These days, it's survival of the luckiest, not the fittest. You can keep testing your luck here, but odds are you're better coming with me to the Serling. Barbed wire, death pits, thousands of zombies? Nuh-uh. Maybe some other survivors come past and we can help them out. Have plenty of time to get the gym cleaned up for New Year's. No. But supposing you did want to go, how would you get to the Serling? Är det dit vi vill? Vi vill till Serling hotellet, ja. Take a quarantine corridor to the lifeguard tower, then follow the signs to the green zone. Okay. Sounds easy. Quarantine zone, alltså. I'll see you boys down the road. The Giant Slayer. Rare melee cremator mod. And into the militarized zone, beach offensive. Om jag sett att det är en massa murar och grejer på stranden, är det dit vi ska, eller? Ah, oh, Jesus. Okej, men då kanske vi borde sälja av oss skit. Ska vi sälja av oss för burst fire? Nej, den är cool, alltså. Jag vill inte. Den är ashäftig. Okej, sälja av oss lite såna här grejer, för vi är full inventory club. Sälja av den. Allting som inte är liksom asgrymt. Den här är ju asgrymt, 290 damage. 270, oj! Whispering Blade. Klarhammer, men sälj av oss den då. Mason, blir av med den. Shorren sparar vi. Uppgradera Shorren ska vi göra. Cleaver, ja men kanske sälj av den då. Tire Iron, Cleaver, ja vi har en. Ja, vi kan spara en Cleaver då. Okej, och sen så kollar vi, craft upp allting vi kan craft upp då. Här är vår Assault Rifle, så vi skulle kunna uppgradera den för 6 lax. Så att den blir samma level som vi har. Ja men gör det, den är bra alltså. Och sen vart har vi shotgunnen?
Den är 7000 spänn för att uppgradera den till vår level också. Då gör den lite mer damage. Ja, men gör det. Jag gillar att man kan plocka med sig och bära med sig liksom vapen inom levlar. Här så att vi ska göra mer damage. Ta det. Och sen, ja, laddningshastighet. Så vi laddar snabbare. För det är skitbra. För den här laddar väldigt segt. Och antingen så att den skapar fire damage. Nej. Ta den andra då. Melting effekt. För fire damage har vi för mycket av. Och muzzle break. Okej, då är den maxad. Ja. Då är det frågan om vi kan... Ska vi reparera upp den här lite? För den är grym alltså. Okej, då så. Och så fabricate. Gör så mycket... Vi har max skott. Medkit. Vi kan crafta till medkit nästan. Vi har, behöver mer adhesiv. Jag köper lite av adhesiv för nästan. För vi kommer... Ifall vi ska in till... Oj, vi har inga pengar. Rest in peace. Finns det något vi kan sälja då? Typ inte. Blast gland. Jag vet inte vad vi säljer såna här saker. För de använder för att crafta, ni vet. Det är kanske dumt att sälja dem. Okej, okay. Vi får överleva. Vi har inte så jättemånga... Eller vänta, vi har ett storage locker. Oj, vad är det här? Radio. Do you need some help? Where are you? Oh shit, is this the wrong channel? Damn it. I'm trying to contact a friend. Ah, well if it's a lost friend, I can help with that too. Doubt it. He's somewhere over here in Monarch Studios. Monarch Studios. Tillbaka till filmområdet alltså. Nej, jag gillade inte Monarch Studios. Jag tänkte kanske det är bättre på Dal, men... I might be more help than you realize. I think you're crazy, but I'll take any help I can get. I'm searching for the gas station set. One with a giant spider. Ah, just det. Där har vi varit ju. Megaspindeln. ED09. Har hon en robot med sig, eller? It came from Monarch Studios with Quest. Okej. Okay. Exakt, de här medkits jag hittade upp. Jag var inne och lootade lite här i... deras valvar, måste jag säga. Okej, då har vi så mycket loot vi kan, alltså. Då är det dags för beach offensive, mina vänner. Vi bara, alltså, jag älskar att vi bara lägger ruschen med vår... Vänta, kan jag kolla hur vår shot? Nej, har vi inga skott? Vi hade inga skott att köpa och vi har inga skott. Ska vi gå förbi polisstationen innan då? Jag tror det fanns shotgunskott på polisstationen. 180 meter bort hitåt ska vi. För ni ser, där är ju så här värsta militärgrejen, alltså. Okej, jag röstar på att dra förbi militär, eller vet du, polisstationen först. Alltså det är nog smart. Frågan är om vi kan använda bakdörren nu. Det kan vi. Har vi... Ja, jag tyckte det lät som... Oj. Jaha, ja, det där... Nej, en runner. Och så kuttar vi benen på den. Stackarn. Det där känns ju moraliskt fel. Har vi heavy rounds? Okej, shotgun rounds där. 8. Nice. 5, 8, 8. Okej, perfekt. Jag tror jag är full shotgun ammo nu då. Nej, 13 skott har vi. Tog vi inte 5, 8, 8? Är jag dum i huvudet eller min stämmer inte min matte? Okej, okay, alright, har vi plockat det vi kan, det finns ingen mer från stationen. Så att om vi hittar en deputy så kan vi jag bara komma förbi här. Tjena, tack så mycket. Ja. Nej, vad hemskt. Kan jag stacka eller kan vi avsluta det? Det kändes hemskt, jag känner lite taskigt alltså. Okej. Okay. Jag gillar det här spelet, men bara så här, vi ska ut på värsta äventyret nu, så bara, men vi drar förbi polisstationen för att det finns skott där liksom. Det är så gött. Okej, har vi fråga, ska vi raida den här? Vi har inga pengar, så vi kollar om vi kan raida den här bilen. Larmet kommer säkert gå, men vi fick 700 spänn. Okej, spring. Ja, jag har zombies bakom oss. Måste vi rensa dem, tror ni? För vi ska in här på militärzonen. Vi kanske måste lösa det innan vi går in. Kan vi köta? Alltså, de är jobbiga. Runners är mina minsta favoriter. Jag tycker de är jobbiga. Åh, shotgun shell. 6 stycken. Ej, vad king. De tycker jag är de jobbigaste, alltså, för att vara helt ärlig. För de är så här... Dels är de skitläskiga, men ni ser, de blockar den och hoppar undan. Och de är bara för king för mitt eget bästa, alltså. Okej. USMC Monica 2. Military personnel only. Så det är deras militärbas som hade uppvecklat här, då. Needs common area key. Hur ska vi... Hur ska vi komma in hit då? Ska vi ta runt? Ska vi gå in här borta? Kanske ska vi gå in på en annan ingång. Vi kanske har fel ingång vi håller på att gå in på. Gud, alltså vilket sjukt ställe. Kolla vilken bas. Men hur har den här basen lyckats? Oj, folk har försökt ramma den, ni ser. Folk har försökt köra in här. Och jag antar att de bara har byggt upp den här basen. Och sen så har det bara så här kommit zombies. Och sen har de bara försökt typ hålla folk ute. Men det har inte gått alltså. Men jag undrar vad det var som gjorde så att den föll. För ni ser, det är ju sjuk security fortfarande. Oj, här är öppet. Det är kanske inte så bra security då. Hello, housekeeping. Okay. Must be the quarantine corridor to the lifeguard. Door locked. Find a quarantine corridor. Vad är en quarantine corridor? Är det något ställe de så här lätt kan blocka av liksom? Oj, kolla där med båtar. Vad coolt det här är.
Jag vet inte, jag är ett zombiefan alltså. Jag är helt ärligt, jag har sett jättemycket. Okej, jag var i och för sig typ 12 när jag gjorde det. Men jag har sett jättemycket här för att lägga i ett batteri. Kanske vi kan göra någonting. Men jag har sett jättemycket zombiefilmer. Alltså jag såg alla Resident Evil-filmer varenda en 28 dagar senare. Alla stora zombiefilmer såg jag ju back in the days. Fuse Place. Låser vi upp någonting då? Då låser vi upp här. Switch Fuse. Åh, har vi låst upp något hemligt ställe eller? Heavy Duty Case, Gunpowder, Metal Parts. Och vad är det här? Kom igen, shotgun. Eller en klubba. Ja, men den kan vi ta. Okej, så vi låser upp något hemligt litet vapenlootställe. Men det var det här vi gjorde nu. Nu låser vi upp ett ställe med en fuse. Och de här fuses kan vi köpa eller tillverka. Så att jag försöker tillverka och köpa så många sådana jag kan. Bara för att vi alltid ska ha på oss. Annars hade vi liksom inte kunnat komma in där. Coolt. Nej, men jag har ju sett jättemycket så här zombiefilmer. Det var verkligen ett tag. Jag var helt så här zombie... Alltså kollade allting zombies liksom. Men jag gillar det. Så här, jorden har gått under känslan. Så här, man undrar så här, vad är det som har hänt här? Hur kan det ha gått så snett? För det här känns ju som en så... bra och trygg bas liksom. Man säger, hur kan det här ha fallit, ni vet? Nej, jag tycker sånt är fett fascinerande. Finns det någonting bra för oss här inne? Vi har ju... Alltså, vi har ju typ allt loot vi ska ha. Men vi skulle kunna köra en liten check around här lite snabbt. Okej, okay, nästa grej då. Beach Offensive. Vi ska jobba upp för... Ej, bazookas. Jag undrar om man kan ha det här spelet. Det känns inte. Eller? Jo, kanske är man lite höglevlad. Han bazookar ju bara kan dra ut och kötta med. Alright, så det verkar också som vi kommer kunna komma in här. Ni ser, här är liksom... Needs common eller comms area keycard. Så att if vi kommer in här till så här common area och sånt med keycard, då kan vi raida där och loota där. Eller säkert vi har sjukloot där inne. Här har vi båt. Alltså kolla, hur har det här stället kunnat falla? Det verkar så... Kan vi gå under eller? Ja, det kan vi. Ej, finns det någon sjukloot här då? Lite skott. Lite fabric. Vi kan inte komma in i hitten va? Inte så mycket hitta att komma in, inte så stort. Ja, vackert. Bara lite vatten och sen ett helt... Oj, zombies i vattnet borta. Helt nerfallet LA liksom. Ah, gud. Ja, har vi mer loot här. Gunpowder. Okej. Låt oss dra vidare dit vi ska då. Vi har 99 meter hitåt. Oh, en pistol. Hair trigger pistol. Okej. Okay. Nice. Vår första... Är det 9 mm skott eller vad har den för någonting då? Vår första pistol i alla fall. Ej, vad nice. Okej. Okay. Oj, kan vi komma upp på tak där? Nej. Jag bara håller på grund av att luta lite, checka lite grejer. Alltså, så här, det är, vi är ändå på en militärbas. Alltså, låt oss vara ärliga. Det är något ställe man ska raida för det här. Militärbas, polisstation. Vad sjuka lootställen vi har kört. Alltså, vad så nice. Jag hittar så mycket bra grejer. Tjorren, pistolen. Så vi kollar pistolen ser ut. Byt ut vårt nailgun mot den då. 15.75. Okay, den ser rätt så fattig ut, men den kanske är bra. Alltså. Det jag tänker kan vara bra... Sparka sönder alla de här för ifall det finns någonting i dem. Jag tänker det kan vara bra med den också ifall det finns någon liksom sjuk. Kan vi komma tillbaka här på något sätt? Vi bara kollar för vi svänger. Jag vet inte vad det här går. Vi testar. Jag tror inte att det kommer gå. Nej, det funkar inte. Men det som jag tänker är bra med den ifall den använder andra skott. Det hade ju kunnat vara asgött. För då kan vi... Alltså, säg att shotgun-skotten tar slut. Om något annat tar slut. Då har vi pistolen. Okej, så murder corridor. Vad menas med det? Det är bara något ställe man slussar in alla för att typ så enkelt kunna bara slanga in en molotov cocktail där. Eller liksom så här typ att försöka ha det så tryggt som möjligt. Jag är inte säker. Okej, okay. In i the murder corridor då. Beach offensive. Let's do it. Override it. Okej, okay, har det att göra med strömmarna borta kanske då? Jag tar och aktiverar den då så vi kan komma igenom. Nu är frågan... Okej, okay, för det vi gör nu att vi... Okej, okay, vänta. Fram med pistolen. Att vi har ju släppt ut... Corridoren. Hej, King. Vi har ju släppt av... De har ju varit i en emergency lockdown hela stället. När vi lyfter den nu så... Har ju vi... Oj, kasta en sån där, varsågod, ta den bro. Nu har ju vi lyft den här lockdownen alltså, så att då är frågan i den här pistolen vi king alltså. Så att då är frågan vad som händer med oss nu, cycle the airlock. Hur gör vi? Ah, jag såg inte det. Det är både militär zombies överallt och vanliga zombies säkert. Kan vi helt kanske inte ska använda vår pistol så mycket om vi inte verkligen behöver det. Jag vill använda andra vapen och sånt först. Är det riktigt den här för att bygga upp eller har vår Fury maxad? Okej. Okay. Oj, Rodriguez! Hej, någon som lever! Okej, okay, någon lever. Okej.
Oh my god, det här vi ska springa igenom. Skojar du med mig, my brother? Okej. Okay. Lägg ruschen. Oh my god, ja, eller? Eller? Oh my god! Ah! Oh! Oh! Okej, okay. Jag lägger bara ruschen alltså. Lägg ruschen av mina vänner, ni vet hur det funkar. Åh, nej. Ja, fight. Fight. Jobba på. Kom igen, sluta! Yeah! Ta den här. Och sen i den där bak. Ah! Nej, sluta bro. Stopp. Vart ska vi? Jag vet inte. Jag lägger bara ruschen alltså. Jag lägger bara ruschen nu. Vi har Fury. Vi... Nej, så inte att vi måste döda alla innan vi kan komma vidare till nästa ställe. Lever, use up. Snabbare, my brother. Oh my god, skojar du. Ah! Tack. Här. Stäng. Stäng då. Snälla. Varför är det med mig? Vad gör det här? And attempt the tower. Lever, okej. Level 15. New Slayer card unlocked. Use a medkit. Nej, men vi levelade upp så vi fick fullt HP. Beach offensive. Story complete. Oh my god. Okej, vänta, vad sa hon? Take the final section, final gauntlet of quarantine corridor to Santa Monica. Okej, så vi måste gå... Här är vi i en shotgunfälla. Där, det sa de den. Okej, så att vi måste gå igenom sista quarantine zonen för att komma till Santa Monica. Men hon sa det, don't go up into the tower. För då kommer hon skicka en squad för att döda oss. Jag är ledsen, men nu måste vi gå upp i... Akta de här bajamajorna. Jag ser att jag håller distansen öppnar. Okej, det verkar vara chill, jag kan inte vara någon inne. Åh, gud, jag har blivit rädd för många bajamajor i det här spelet, alltså, så jag litar inte... I do not trust the bajamaja. Okej, då är frågan då. Ska vi gå in i tornet eller inte? Ja, det är något blått där. Var det en zombie eller? Nej, jag gick in i vägg. Oh my god, jag tror det var en zombie. Jag vet inte vad. Alltså, jag sitter på kanten av min stol där. Okej, bajamaja. Vi kan inte gå in om. Okej, vad vi gör. Energidrycker kan vi inte dricka för jag har fullt. Okej, så att vi har en Fury vi kan använda. Vi borde nog spara Fury så att vi alltid har den lite till nödfall. För den byggs upp rätt snabbt. Jag ska inte... Ah! Oh my god, den bajamajna inte tänkte på att kolla så var det någon zombie. Alltså jag hatar mitt liv att jag blir rätt lätt. Okej, så. Nice. Perfekt. Fast news. Okej, men ska vi gå in här i tower? Hon sa ju att de kommer ju skicka en squad to beat our ass if vi gör det. Men available quest, vi måste ju. Clickbait. Beam down... Vad är det här då? Vart är... Jag vet inte. Nej. Bobcat. Monarch Studios. Okej, vi kanske måste gå in här för att hitta questen. Jag vet inte hur vi kommer upp här bara. Är någon här i dörren eller? Ja. Okej. Ja, vi måste hålla in den. Och sen så kommer den... Okej, sen släpps den. All right. Jag hoppas att inte vi fast här inne. Ah! Men skojar du? Vad var det där för då? Vad är det skitläskigt? Varför blir du sådär? Nu brinner jag. Men kör ett medkit då, vi har till här. Tack. Vad var det där för obro? Jag gjorde ingenting. Jesus Christ, Jackie boy. Okej, alltså. Har vi... Oh my god, aha. Oh, det är det som är... Oh my god, jag håller på där. Oh my god, jag går på fällor. Oh, jag gick på en fälla, det är det. Okej, jag tänkte inte på det. Vad dum jag är, vi gick på en fälla såklart. Vad därför, jag blev skiträdd. Okej, kan vi komma in här? Jag vet inte. Nej, verkar inte så. Alltså, det här stället är sjukt. De har satt på sprinklers här. Det är vatten, det är el. Kan jag ta ut batteriet eller sådär? Stäng bort det. Gud, alltså, de har... de förstör mitt liv här, alltså. Okej, kan jag komma igenom? Jag är så rädd för... Är det där en fälla, eller? Är det där någon björnfälla, ju? Går vi på den sånt att den kommer bara klippa våra ben? Oj, det är en shotgun och grejer här. Det är så mycket fällor här, alltså. Kan vi öppna dörren här när det är keycard? Okej, vad är det som sker? Ska vi fuse place? Ah, har vi låst upp något hemligt rum nu? Jag vet inte om jag vill göra det, alltså. Kan vi ta ner den där? Här är en till. Alltså, det är fällor överallt. Skojar du? Här är en till. Aj. Alltså, vad är det som händer här, bro? Oh my god, jag håller på att dö. Alltså, vad är det för ställe vi har hittat? Oj, jag håller på att dö. Lite... jag vet inte. Varför skulle vi gå in här? Hon sa ju att vi inte skulle göra det. Sen då ska jag gå in och hålla på och mucka runt. Alltså. Okej. Jag ångrar mig. Heal upp allting vi kan här då. Okej, nu går vi uppåt här. Alltså. Det här stället är cursed. Jag är så rädd för att plocka... Har vi någon...
Machine pistol? Ja då. Okej. Hur funkar det då? Är den... Jag kan inte plocka fram den nu. Jag vet inte. Vi får kolla hur den funkar. Har vi någonting vi kan lämna av oss då? Men droppa vår burst carbine. Vi kan lämna den i locker så länge. Steel pipe, sånt vi kan sälja som vi inte kommer använda. Sign pole, säkert grym. Klubba. Droppa den också. Cleaver, rail, nail gun. Okej. Yes. Okej. Alltså det här stället är verkligen cursed. Oh, vigilant. Vad är det för någonting? Weapon set for support. Reload to gain moderate damage boost. Vi får något uppgradering till vår pistol och sånt. Protein bar. Check upp här. Kan vi ha supply kit men vi behöver nyckel. Det är mycket nycklar man behöver ha spelat alltså. Oj! Oh my god! Är det Rodriguez? Oj, hon är ensam här uppe. Tjena bro. Oh my god, vad hon varit med om stacken. Okej, det finns ingen squad. Det är bara hon. Det var därför hon var så rädd att du kom upp här. Oj, kolla alla zombies utanför. Oh my god, kolla ut i fönstret. Just shut up, okay? Right now you are sand in my face. See it in your eyes. Two ways this goes. Sarah ringer. Make yourself useful or my boot propels your ass back where it came from. Vi ska hjälpa henne alltså. See it alla zombies där bak, ut som när World War Z alltså. Right. Jesus Christ. Some genuine US Army gear. Finest in the world. Or so they tell us. Jag vill ha gear alltså. Then listen up. Oh, I got a hole in my defenses. Puppets keep coming from the pits out back. Okay. Contrary to rumor, I'm particular about exposing my rear. And are clearly no liar. So, how do we handle these pits? Fire. Burn them all. Okay, burn them all. Åh, oh, gud. Cremains of the day. Vad är quest? Vad ska vi göra då? Då ska vi bränna dem, alltså. Prepare to assault the death pits. Rally at the rear exit. Okej, okay, coolt, alltså. Ja, men tracka den här. Det låter ju ashäftigt. Vad sjukt! The road to Ocean Avenue will eat you alive. Vilket nice quest, alltså. Nej, det här... Jag gillar det här spelet jättemycket. Alltså, det här är grymt. Åh, oh, synthetic... Jaha, jag trodde det var någon karta jag kunde ta. Nej, det var inte. Det var bara någon synthetic fibers. Okej, plocka på allting. Så nu ska vi bränna massa zombies. Men vad sjukt det här är. Såg ni hur stället såg ut, eller? Kolla, mina vänner. Holy smoke. Oh my god. Säg inte att vi ska ut där, alltså. Okej. Ja, ja. Prepare to assault the death pits. Rally the rear exit. Det var första plan. Mina vänner, världens tack för att ni kollade på dagens avsnitt. Jag har haft det jättekul, alltså. Det har varit ett riktigt, riktigt nice avsnitt. Om ni vill checka in de andra Dead Island 2-videosna. De finns på kanalen. De är roliga. Jag gillar det här spelet. Det är jättegrymt. Tills nästa avsnitt och ta hand om er. Tack för att ni kollat. Vi syns och hörs. Tja då.